Två personer ska ha knivskurits vid Årstaskolans högstadium i Stockholm. Och enligt uppgifter till Expressen så har två personer gripits, varav en ska vara ledare i det så kallade Årstanätverket. Mannen har ett kriminellt förflutet och var med på polisens så kallade fokuslista i operation Rimfrost, som ju riktade in sig på svensk gängvåld. Polisen larmades till skolan vid Gullmarsplan i Stockholm då vid 12-tiden här på onsdagen och har haft en stor insats i området. Polisen bekräftar att två personer är skadade och att brottet ska ha skett utomhus. Händelsen rubriceras som grov misshandel.